Cantando por el mundo que te vayan a visitar. Un cementerio es una casa donde te encuentres recluido. Te lo digo yo, que soy un mal parido. Bastante en este mundo he llorado y he sufrido. Por eso en este tema me encuentro comprometido. Me levanto de la cama, son las 6 de la mañana. Escucho voces de personas que no quiero escuchar. Solo quiero mi familia y una pronta libertad. Libertad, humildad, amistad. ¿Qué más da? Hej och välkomna till avsnittet Kreativ ungdom för fred. Jag heter Vera Lutterkort. Och jag är Leila Karic. Och vi befinner oss just nu i Bogotá i Colombia, där vi gör praktik på Peaceworks genom praktikantprogrammet. Idag ska vi prata lite om Peaceworks arbete här i Colombia med ett fokus på kreativitet och ungdomar. Så vad är då Peaceworks, kanske ni undrar? Peaceworks är en ideell ungdoms- och fredsorganisation som har funnits sedan 1974. Peaceworks arbetar med att skapa en hållbar värld i fred. Och Peaceworks arbetar utifrån 4 grundprinciper. Vilka är de då? Solidaritet, jämlikhet, kritisk reflektion utifrån ett ungt perspektiv. Så Peaceworks drivs alltså av och för unga. Och här på Peaceworks i Colombia så arbetar vi med att stärka ungdomars deltagande och integrera ungdomars perspektiv på fredskulturen i landet. Peaceworks stöttar ungdomsdrivna organisationer och skapar olika mötesplatser och nätverk för ungdomar och deras projekt. Men det är ungdomarna själva som genomför och uppfyller projekten. Vad är praktikantprogrammet, Vera? Praktikantprogrammet är en del av det svenska biståndet dit unga kan söka för att få internationell erfarenhet och samtidigt förbereda sig för ett arbete med globala frågor. Tanken är att skapa en resursbas av unga människor som kan jobba med de här frågorna både i Sverige och internationellt. Och programmet administreras av Sida och Forum Siv. Vad är Forum Siv för något? Forum Siv är en paraplyorganisation där Peaceworks är med. Och praktiken här ute i fält i Colombia pågår i 16 veckor. Innan avresa så ingår också en förberedelsekurs tillsammans med Peaceworks och Forum Siv. Och när vi kommer hem igen så ingår ett efterarbete där vi som deltagit i praktikantprogrammet delar om våra erfarenheter och sprider ordet om den här möjligheten att göra den här typen av praktik. Ja, och det kan också vara bra att veta att praktikantprogrammet också står för alla kostnader i samband med praktiken. Saker så som fickpengar, resa, vaccin etc. Peaceworks arbetar som sagt med ungdomar som också är en särskilt utsatt befolkningsgrupp i Colombia, visar statistik från United Nations Population Fund. Enligt en befolkningspyramid framtagen av DANE, som är en statlig entitet som tar fram Colombias officiella statistik, som kan jämföras med Sveriges statistiska centralbyrå, så utgör ungdomar åldrarna 20-24 den största befolkningsgruppen i landet, och det följs av dem i åldern 25-29 och sen tonåringar 15-19. För att sätta saker i perspektiv så är antalet arbetslösa ungdomar 23,9%, medan den generella arbetslösheten i landet enbart är 15,8%. Ungdomar har också visat sig blivit hårt drabbade av den väpnade konflikten, där hela 34,7% av offren mellan åren 1965 och 2021 är mellan 12 och 28 år. När det gäller våld, arbets- och sysslolöshet kan man också i all statistik se att kvinnor är betydligt mer drabbade än män. Så vad beror det här på? Eller hur kan man liksom förklara de här väldigt dystra siffrorna? Jo, såklart så spelar många olika faktorer in, såsom en ojämlik resursfördelning, bland annat då till en följd av ett 200 år långt elitstyre av landet, men också ett exkluderande politiskt system, en lång och utdragen väpnad konflikt och en väldigt utbredd fattigdom som då främst drabbar landsbygden, städernas ytterområden och kvinnor, afrokolombianer och ursprungsbefolkningen. Som vi pratade om nyss så strävar ju Peaceworks efter att skapa nätverk och band mellan ungdomar och deras egna organisationer. Där ungdomarna sedan själva har möjligheten att skapa och förverkliga sina idéer och projekten i de områdena där de befinner sig. Ett sånt är Peaceworks projekt Krelas
Och genom Krelas så skapar ungdomar tillsammans runt om i hela Colombia sina egna kreativa verktyg för att kunna genomföra sina projekt. Och det kan handla om både musik, om konst, matlagning, kommunikation, feminism. Och vi ska lyssna på Natalia Londoño som är koordinator över Krelas och som jobbar på Peaceworks. Och hur hon beskriver hur ungdomar använder sin kreativitet och sina kreativa verktyg för att påverka sina sammanhang. Here in Colombia, art are an effective method to create communities, to relate with young people, to, first of all, like I would say in 3 ways. First of all, by reaching to young people, to being able to create spaces where they're able to share their experiences, their feelings, to learn new abilities, skills, opportunities to develop their creativity. Second of all, in some places of Colombia, these arts, music, theater, all of these can be tools to prevent forced recruitment by armed actors. This is also a way or a space to denounce, to express what they feel, what their communities are going through, what violences they're living. Other thing is that art, music, well, every art can be as well a job opportunity, life option for young people as well to pursue a path in their lives, maybe away from gangs or from different violence dynamics that can place them in really vulnerable situations, like invisible barriers, like hard time reaching the schools. So I think art as well is a way of just create this feeling of belonging and also express and feel that you're connected and are part of a web or of a web of affection. Som Natalia berättar så fungerar kreativiteten som ett verktyg på flera olika sätt. Både för att skapa trygga sammanhang för unga där de kan utveckla sin egen kreativitet och på det sättet också förmedla med sina personliga erfarenheter. Men också i ett förebyggande syfte för att till exempel förhindra tvångsrekrytering till olika illegala grupper och organisationer och för att skapa ett sammanhang och en gemenskap för de här ungdomarna. En annan av organisationerna som Peaceworks allierar sig med är La Otra Juventud, eller också LOJ. LOJ är en civilsamhällesorganisation som jobbar med alternativ kommunikation, vars målgrupp är unga och där de bland annat driver medieskolor för skolbarn och den lokala Bogotá-baserade radiokanalen Teusa Radio. Vi har intervjuat Julián Bautista som är grundare och medarbetare på LOJ. Han beskriver att syftet med verksamheten är att skapa en plattform som tillåter unga att berätta sina egna historier och att ta upp teman som hegemonisk media inte tar upp, så som exempelvis feminism, fred, musik samt lokala och nationella frågor. Genom att ge plats åt andra röster än de sanktionerade av kyrkan och de väpnade grupperna bidrar det i det stora hela till stärkandet av demokratin, menar Julián. Creemos que abrir espacios de comunicación y de participación a través de la comunicación fortalecen la democracia, porque permite, en este caso, que los jóvenes puedan hablar sobre sus problemáticas, sentires, reflexiones en relación a muchos temas. Det här är alltså 2 av många sätt som ungdomar i Colombia samarbetar för att skapa nätverk och skapa en gemenskap där de delar sina erfarenheter och påverkar sin egen tillvaro. Genom sin egna kreativitet och kreativa verktyg så gör de här ungdomarna sin röst hörd, samtidigt som de förmedlar sina egna berättelser och perspektiv på det som pågår i landet.
Och låten som har spelats i podden är skriven och framförd av unga frihetsberövade i Tornsjö som en del av projektet Relatos Internos som Peaceworks också är med och stöttar. Tack för att ni har lyssnat på avsnittet Kreativ ungdom för fred. Hej då! Hej då! Si cantando por el mundo que te vayan a visitar. Un cementerio es una casa donde te encuentres recluido. Te lo digo yo, que soy un mal parido. Bastante en este mundo he llorado y he sufrido. Por eso en este tema me encuentro comprometido. Me levanto de la cama, son las 6 de la mañana. Escucho voces de personas que no quiero escuchar. Solo quiero mi familia y una pronta libertad, libertad, humildad.